Your ugly body dance on your dead. Men när du går så kommer svensk hår åter i siluett i horisont. Jag skulle ge allt för att vara hos dig. Men när tårar bara brinner i mig. Men kommer du ihåg den förra gången du dansar in i min famn? Och det var ändå någon i den sorgen. Thank you.
tråkigt. Jag började liksom att göra covers på både Jireel och Mirjams låtar. Och sen kom en pandemi. Och nu får jag stå här med alla er. Så jag är jättetacksam för att ni har tagit er tid att komma hit. Och att ni haft en fin kväll hittills. Amen.
fram. Bara så ni kan ändå inte fatta det.
Tack snälla för ikväll. Ta er hem med ett stycke och var snälla mot varandra. Tack så mycket. Ta hand om er, okej? Okay? Puss och kram. Yeah.
Det är jättelöst. Jag tror det kommer jättelöst.